Alltså Dalbo 0-0 i Ronavik. Är det ett som tid i UEF är nöjda vi? Nej, vi är inte nöjda vid det. Vi är alla vinna, så var vi efter. Nu är det så 60 upp till förnägg. Det fick gå en gilta mål och långa 15 minuter att det fick gå ett brosspark. Hej där bröttes den ek visst det kom åt på en väg då. Jag vet inte om han brött det är särskilt men jag råkade vi då kanske vunnit så men halt inte stört något eller nej jag hade vi var om en adlat och jag halt stört då mäkna kom minnas det straff finns vi. Men nej det är så som händer oss. Vi kan då som skor också men så. 60 uppsid och följde att det är dottern inte för långt bort från toppen nu. Ja, allt. Jag vet för så långt akkurat hända det men jo 60 det för nästa kvart. Hur följs det vi i Trunkallen är 5 lejon som lite kapast och renna komma helt fram i jöknen t-shirt laglåden som är player här va. Nej, men det är bara alltså det är så lätt som alla framför att linjen men det är dåligt alls spännande. 6 distrikt efter att spela. Har det mer utgången än att det har visst till dem så kvällt. Jag vet inte. Alltså jag hade vi visst näkt det. Jag vet spela utvalda med det Otalinon och jag hade vi det bättre. Nästan att det som jag så det kan ju vara snack more än det vi så att allt är rätt. Alltså vi sätter bäst och vi var bäst än det så där. Så det nog skott. Men målen kunde gå finna sin flöja. Ja, vi skorar det och så får bröst i så. Kvar förstår det där och att nå så 60 när som efter det tar för att säga men vi får röna vinna det som efter och så må få så. Tack och önskar.